Men får jag fråga, varför och av vilken orsak jag inte fick resa till Indien? Jag måste be om ursäkt för det här våldsamma bortförandet. Men telegrammet som kallade er till Indien var falskt. Min son skulle berätta det för er när ni kom till honom. Men han kunde inte göra det. Och så gick ni ombord. Nu måste ni stanna kvar i Kina. Stanna i Kina? Varför det? Kom med mig så ska ni få veta. Stanna kvar här, Milo, och var snäll hund. Mina herrar, här ser ni den man som kan hjälpa oss. Och nu ska vi förklara allt för er, Tintin. Det här är högkvarteret för drakens söner. En hemlig sammanslutning för att bekämpa opium som härjar svårt här i landet. Vår största motståndare är en japan, och den japanen känner ni. Det är Mitsuhirato. Mitsuhirato? Ja, Mitsuhirato är på samma gång hemlig agent för Japan här i Kina. Han sänder fartygslaster till de flesta europeiska hamnarna av betydelse. Han har lierat sig med de hänsynslösaste exportörerna av opium och hjälper till att få fram allt mer av den livsfarliga narkotikan, inte bara i Kina utan över hela världen. Vi tänkte att ni kanske hade lust att hjälpa oss med det här och skickade en kurir till er i Indien. Men Mitsuhirato, som alltid är välunderrättad, fick förstås veta det. Ja, ja. Den förgiftade pilen. Men ni kom ju iväg hit i alla fall. Det är Milo. Jag måste se efter. Milo! Var är du? Han är borta. Nu sitter du fint fastbunden där på stolen. Så där med hopbunden mun så att du inte kan bråka mer. Nu ska jag hjälpa dig att finna vägen. Det är inte alls farligt du. Jag ska bara hugga av dig i huvudet. Titta på papperslappen här som jag prövar på svärdet. Här ser du hur vass det är. Vi går och tittar i min sons rum. Didi! Didi! Ja, kom in pappa. Så får du vara med om ett intressant experiment. Du understår dig inte att börja med det där nu igen. Milo! Åh, det var väl tur att jag dök upp här. Inte sant? Förlåt min stackars pojke. Han rör inte för vad han tar sig till. Tappa inte modet, herr Wang. Jag lovar att jag ska försöka hitta botemedlet mot det där förfärliga giftet. Tack för det. Men för att återgå till Mitsuhirato. Så tror han att ni är på väg till Indien igen.